Hej allihopa! Jag förväntar mig inte att göra en till video faktiskt, men när lögnerna bara fortsätter och så många har missförstått min kritik så kan jag helt enkelt inte låta bli. Så låt mig förtydliga varför jag inte pallar Arske Tintin. Förlåt, jag menar Henrik Jönsson. Men först så tänkte jag att vi kunde titta på Aron Flams svar till det hela. Supergulligt att ABT är avundsjuk på Ruben-intervjun. Det är mycket smickrande. Aron är mycket mer PK än vad folk inser. Jag kommer nu vädja till svenska folket idag. Under hela den här intervjun så är det ingen som nämner Moderaterna när de ska beskriva hur Sverige fick många av dagens problem. Att öppna sina hjärtan. De nämner heller inte SD när de tillfrågas om vilken politisk opposition som har funnits länge i Sverige. Is there anyone politically that is echoing some of your sentiments about what's happening in Sweden? Well, Hanif Bali does the job from time to time. Intressant! Själv kommer jag ihåg när Hanif Bali dök upp på SVT Debatt och lyckades få Björn Söder att framstå som ett geni när det kommer till ensamkommande flyktingbarn. I Solna går vi plus på det här. Jag får mer pengar än vad det kostar. Man ska vara krass. Sen är det alldeles för många som helt ignorerar Henriks krokodiltårar. Ja, så att det finns kriminalitet och mycket kriminalitet i Malmö. Get fucking over it. Det har gått att läsa om invandringspolitikens gruppvåldtäkter, granater, personrån och skottlossningar i hur många år som helst nu. Bra tag innan Henrik Jönsson började göra videor. Att mångkulturen har krävt människooffer har inte lyckats undgå någon som faktiskt bryr sig om att inhämta ordentlig information. Till och med PK-skarade public service har dragit kopplingen när SVT gick ut med att 58% av våldtäkter är importerade. Men det är ganska naivt för de räknade bara folk som är födda utomlands, så den riktiga siffran är troligtvis högre. Överrepresentation kvarstår även i andra brottskategorier, är specifikt för icke-europeiska muslimska länder och verkar inte ha någonting att göra med ekonomiska faktorer. Jag har förklarat det här ganska länge. Specifikt Malmö har varit mest utsatt för mångkulturen en längre tid. Men då säger Henrik följande. Ja, så att det finns kriminalitet och mycket kriminalitet i Malmö. Get fucking over it. I Sverige alla är ju besatta av migrationsfrågan. Jag gäspar hela vägen till banken. Jag är så uttråkad av den frågan. Jag vill prata om skatter och marknadsfrihet. Hur låg skatt kan vi ha? Vad är det för sätt att uttrycka sig om alla våldtäktsoffer och rånoffer? Get fucking over it. All denna förnedringskriminalitet som det heter i Danmark. Get fucking over it. Eller varför inte alla judar som har tvingats att fly Malmö och känner sig mer trygga i Israel? En ganska perifer problembild. Ja, så att det finns kriminalitet och mycket kriminalitet i Malmö. Get fucking over it. Alltså hur löser man den problematiken? Ja, men det är genom att stärka näringslivet. Verkligen så vill jag återföra samtalet till hur låg skatt kan vi ha? Sen gråter han i en video över att behöva lämna Malmö. För att slippa behöva förklara för sina egna döttrar att gangsters har sprängt deras egen kvartersrestaurang. Och för att slippa se unga mördare mördas på öppen gata. Get fucking over it. Den generösaste tolkningen här är NIMBY. Vilket i så fall inte skiljer han nämnvärt från övriga empatistörda PK-politiker. When I first started out my company, I would ask people, so, are you in any unions? Because I don't want any unionized people in my companies. Att öppna sina hjärtan. And then my HR eventually, you gotta stop saying that, Henrik. It's illegal. You cannot ask them if they're unionized. So now we have a text in when we recruit, which is kind of like, are you a very collectivistically minded person? This might not be the place for you. Get fucking over it. Det är uppenbart att Sveriges vårdslösa migrationspolitik har skapat djupa sociala och ekonomiska konflikter i hela det svenska samhället. Men inte heller denna generaliserande förklaringsmodell räcker för att ensam förklara Sveriges internationellt unika våldsutveckling. Flyktingströmmen från 2015 har ännu inte mognat till något betydande rekryteringsunderlag som möter denna kravbild. Invandringspolitiken har alltså ingenting med ökande kriminalitet att göra. Och sen kallar han SD för extremhöger. While the traditionally left-leaning social democrats are bleeding voters to the far right
conservatives. En person som främst bryr sig om att prata näringslivsfrågor för att han tillhör näringslivet är knappast definitionen av varken dissident eller seriös opinionsbildare. Verkligen så vill jag återföra samtalet till hur låg skatt kan vi ha? Att öppna sina hjärtan. Poängen jag försökte göra i senaste videon är att Henriks popularitet knappast är den enda saken Henrik är oärlig om. I run the largest politically minded YouTube channel in Sweden. The Golden One är större på YouTube. Jelly Bean Jen är större på YouTube. Sistnämnda har till och med haft Henke Penke på sin kanal. Hon också. Hon har även gjort en collab med mig om vänstervridningen i svenska skolor. Den är ganska viktig. Jag skulle rekommendera att ni kollar in den. När jag ser över kritiken jag fått så försöker den liberala planhalvan att beskriva mig som problemet. Men vill man göra sig vän med svenska opinionsbildare så kan man väl bara sluta ljuga. Men nej! Istället så gjorde han fler skumma uttalanden. Han hävdar att det kostar honom 100 000 kronor i månaden att driva YouTube-kanal. Vilket då betyder att han förlorar 1,2 miljoner per år på att göra en kort video i veckan. Minimal redigering på dina videor. Roliga klipp som man kan spela in genom Camtasia. Och samma förinspelade introklipp varje video innebär att du egentligen inte behöver anställa någon. Studion må se riktigt fin ut. Men det förändrar ingenting i grunden. Han är en YouTuber. Oavsett om det är en snobbig framtoning. Ursäkta mig om jag är lite skeptisk här. Häng med! Turns out business is booming. Wow. Because now people are finding me just because they see my videos. I want to work with your company. So even though we have all these enemies now, those are people I wouldn't want to work with anyway. Right. Det verkar nästan som att Henrik överdriver sina kostnader för att kunna pressa sina följare på mer pengar till en företagsledare som har fina nya kostymer i varenda video han producerar. I believe I paid about 12 million in taxes, and I live in a very, fashionable part of town. Business is booming. Jag hade kunnat göra samma sak. Titta på mitt företag, jag måste betala för kamera, redigeringsprogram, internetuppkoppling. Jag använder min dator varje gång jag ska redigera en video. Det är tekniskt sett en hyrkostnad. Jag hade kunnat jobba som psykolog istället, men jag väljer att göra YouTube. Titta på min uppoffring för yttrandefriheten. Jag är en hjälte. Ge mig 25 000 spänn i veckan nu. Hur kommer det sig att andra YouTubers i Sverige inte lipar på det här sättet? Vare sig de har jobb eller inte. I believe I paid about 12 million in taxes. Om det nu stämmer att du tjänar 10 miljoner per år, varför lipar du över att du skaffat dig en hobby? Business is booming. Det är klart all dissidens kräver pengar och finansiering för att kunna fortsätta, då det ofta gör dig oönskad i det sociala. Men Henrik är inte alls oönskad i det sociala. Han blir inbjuden till döende medier hela tiden som SVT. Han skriver debattartiklar för Expressen och han producerar videor för Svenska Dagbladet. Vilket leder oss till det vidrigaste av allt i min mening, nämligen klassföraktet. I sin replik till mig så försvarade han sig med följande resonemang. När jag sa att jag driver den största politiska kanalen i Sverige så syftade jag på genomslag i samhällsdebatten. Det är stor skillnad på att ha många följare och att vara politiskt slagkraftig. Jag har öron i riksdag och media, medan du inte har det. Hans följare håller med och formulerar resonemanget mycket ärligare än vad han gör. Eftersom Henrik är finare och seriösare än mig så utövar han större politisk makt i Sverige. Oavsett antalet följare eller tittar. Talar man inte fint och förstoppat, har man inte fans på Svenska Dagbladet så bedriver man inte riktig förändring och räknas inte som en riktig politisk YouTube-kanal. Skit i folket som har den ultimata makten genom att kunna rösta bort partier och politiker som beter sig illa. Det är bara en liten gullig siffra och en abstrakt positiv kraft, medan den riktiga förändringen står Henrik för. Ni tror alltså att politiker lyssnar bara för att man pratar snällt? Gick det bra för Fadime, tycker ni? Eller varför inte Mauricio Rojas? Tobias Billström? Är det någon från etablissemanget som har lyssnat på obekväma röster oavsett hur fint
de har formulerat sig? Nej, knappast. För PK-psykosen dikteras av helt andra faktorer. Ni har verkligen ingen koll på hur svensk konformitetskultur fungerar. Loai frågar, hur mäter man politiskt genomslag? Henrik svarar, genom att titta på antalet tittarsiffror i förhållande till prenumeranter. Jag syns även oftare i verktyg som mäter borgerlig påverkan, vad fan det nu betyder. Och jag blir inbjuden till att föreläsa. Det finns en anledning till att Dave Rubin bjöd in mig. Ja, för att du är vän med Aron och ni var tvungna att åka ända till Los Angeles för det. Jag blev också inbjuden till Dave Rubin för några år sedan, men jag rekommenderade Tino Sanandaji istället. Jag är ganska nöjd med det beslutet. Jag har bredare spridning än någon annan, för mina videor hamnar på trending hela tiden. Du vet alltså inte hur YouTube fungerar? Det har varit etablerat ganska länge att de populäraste klippen inte hamnar där. En video med 20 000 tittar kan hamna på trending, medan en video med 100 000 tittar inte gör det, för att den råkar vara lite känslig och inte råder i linje med det politiska etablissemanget. Flera YouTubers har uttalat sig om hur mainstream-medier numera får större företräde där än populära YouTubers. Oavsett är resonemanget hjärndött, Henke. Tittarsiffror är tittarsiffror och dina växer inte nämnvärt även när du hamnar på trending, för ingen klickar på den skitfliken längre. Varför tvingar du invandraren att räkna här? En annan sak värd att påpeka. Sadistiska YouTube gjorde misstaget att notifiera mig att när en av mina videor faktiskt blir godkända för annonser så får den 105% fler tittar än vanligt, för då hamnar den faktiskt i rekommendationsflödet på hemsidan som de flesta människor använder. Subscriptions är en separat flik där man faktiskt får alla uppladdningar från alla man följer och det hela funkar väldigt noggrant. Men de flesta människor känner inte till den här fliken. Istället så surfar de bara runt på hemflödet som är mer populärast och dikteras av helt annorlunda faktorer. Som hur ren man är. Precis som Sverige så gillar YouTube att stoppa undan smutsen där ingen annan kan se den. Tyvärr blir ju inte de flesta av mina videor godkända för annonser. Men när någon är mer obekväm än dig så tar du det och vänder det emot dem. Vart känner jag igen det beteendet någonstans? Mina följare blir ofta förvånade över hur många videor de faktiskt har missat när de väl besöker min kanal manuellt. Trots att de fixat alla extra inställningar för notifikationer och liknande så blir de ändå inte notifierade när jag laddar upp nytt material. Så jag fattar verkligen inte varför du försöker använda views versus sub resonemanget. Du vet redan hur shadowban funkar. Antalet följare säger ingenting om inflytande. Vanligt folk är värdelösa. Försök inte ens nå dessa, för där finns inget realpolitiskt genomslag. Ja, jag har noterat att nästan alla svenska opinionsbildare funkar på det här sättet. Jag har märkt att ni anstränger er för att tala så fint och försiktigt som möjligt i en alldeles för stor respekt gentemot överklassen. Men till skillnad från er snobbkomplex så har kaosblatten här också märkt att det är direkt genom denna finhetskultur som svenskarna skapar sina egna kriser. Det är helt enkelt uttrycket för ytlighetsbaserad kollektivism. Eller prolapse, ifall man vill använda det begreppet. En annan nackdel jag besitter som gör mig helt omöjlig som en politisk kanal är att jag inte bara diskuterar politiker och politiska partier utan även kändisar, influencers och underhållning. Kultur, helt enkelt. Henriks följarbas lever under illusionen att kultur inte har något med politik att göra. Men kulturen är politisk. Särskilt när man lever i en socialistisk utopi. Svenska politiker beter sig lika konformistiskt, fegt, själviskt och PK som det svenska folket gör i allmänhet. Det är därför ni röstar igenom riksdagskris efter riksdagskris. För det sitter i er kultur att imponeras av helt fel saker. Därav har jag valt att agera som kulturradikal.
inte som överkänslig opinionsbildare åt mainstream media. Vanligt folk är viktigare för mig än pengar och att imponera på mainstream. Det är mainstream som ska imponera på oss, och jag vet att den här taktiken funkar, för nu har folkets medievanor tvingat mainstream-medier att bli så desperata att de helt gått emot värdegrunden. Så nu skriver Expressen till och med om återvandring, medan asylsvenskan helt plötsligt skriver om demografi. Så abo, Svenne! Lägg ner slavmentaliteten. Nyheter Idags grundare gjorde en riktigt bra poäng här. Kritik, om man har grund för den, är alltid bra. Annars är risken att vi får en ny politisk korrekthet även på högerkanten. På det sättet är Arga Blatten skön, även om man är dokumenterat galen. Du vet det där ordspråket om galenskap och geni? Jag brukar redigera bort galenskapen. Tror det eller ej, det är ett viktigt budskap det här. För om åsiktskorridoren kan svänga åt ett håll, så kan det självklart svänga åt det andra också. Den som lipar över att jag kritiserar lögnare och hycklare, som jag alltid har gjort, borde sluta inbilla sig att lolbertarianer är immuna mot att vara fanboys. Ni har inte lärt er kritiskt tänkande bara för att ni kan en massa fina ord. Sist, men inte minst, stort tack till Loai Ahmed för att han agerade Twitter-spion och skickade källor till mig, då jag inte använder den skitsidan längre. Kolla gärna in hans YouTube-kanal. Många har nog missat att han blev straffad nyligen för hatspråk, vilket är väldigt konstigt, för jag trodde att invandrare hade yttrandefrihet i Sverige. Ja.